Jag heter Ingvar Holmberg. Som många andra människor har jag många olika intressen och många olika roller i olika delar av mitt liv. Här vill jag visa poeten Ingvar Holmberg och presentera en hel del dikter som jag har skrivit under livets gång. Solbelyst. På promenaden till och från stan i det vackra vädret denna vårdag är jag solbelyst. Solbelyst av 20 000 lux enligt vad den brittiska läkaren sa i tv-programmet. Inomhus är det 700 lux och när man sover i mörkret är det noll. En mulen dag utomhus är det i alla fall 10 000 lux och nyttigt för hälsan och nattsömnen det också. Solbelyst idag av 20 000 lux och då räknar jag inte Guds solsken inom mig. 100 000 lux av godhet och välvilja med det andliga namnet nåd. Jag är verkligen solbelyst. På promenaden till och från stan i det vackra vädret denna vårdag är jag solbelyst och jag vilar och vandrar i Gud. Och tankarna och intrycken vänder jag riktning på och sänder till Gud i tacksamhet och böner. På vägen ner till stan möter jag min syriske frisör, en god kristen man. Han är på väg att öppna sin salong för dagen. Vi växlar några ord. När han hör att jag ska till bönen i min kyrka säger han, bästa livet. Bättre kan det inte sägas. Bästa livet, solbelyst. Påskdagsmorgon. Det kom i soluppgången, beredda med välluktande oljor, beredda på barska vakter, tung sten och liklukt, väl förberedda mentalt, men inte på detta. Stenen var borta och graven tom, och luften var fylld av väldoft. Marias nardusslöseri för några dagar sedan och en doft från Edens lustgård. Bindlarna i graven verkade ha varit på tvätt i himlen, i livets älv. Verkade ha hängt på tork över en gren på livets träd. Blommorna i trädgården lyste gula i solskenet och musiken i vinden var av rent guld, som spröda klockor, som stråkar över strängar. Och i ögonvrån skymtade någon. Med upplyft ansikte. Med upplyft ansikte mot den klarblå himlen dricker jag ur vattenflaskan denna sommarvarma vårmorgon. Fåglarna jublar med olika läten. Golfbanan blir till ett andaktsrum och tacksamheten stiger inom mig. Det luktar hav, tycker jag. Bråviken skymtar där borta, idag som Blåviken. När jag kör hemåt sen har jag några vårblommor i fuktat papper.
årets första vitsippor, vårlök och gullvivor. Människorna längs vägen är plötsligt omklädda i shorts och kortärmat. Är detta Norrköping? Är detta 20 april? Är detta jag?